Jag älskar verkligen Peter Dinklage. Fan, ja, han spelar Tyrion Lannister. Dvärgen, eller? Ja, men alltså, det, ja, precis. Condescending. Nej, bara så. Men det är ju så skönt att så här, han är så jävla grym skådis. Mm. Och tycker också att det är bra så att man använder sig av skådisar med så olika utseenden. Och så här, mm. att man fokuserar på att han är så jävla bra. Men det, om jag fick ändra på en sak så skulle det väl vara att han är så jävla kort.